Och idag startar föreningen Psykisk hälsa sin webbsida dit människor som mår psykiskt dåligt och har självmordstankar och deras anhöriga kan vända sig för att få stöd. Och här kan man gå in på chatten på kvällen. Och idag på internationella dagen för förebyggandet av självmord så lanserar föreningen Psykisk hälsa en ny sajt, självmordsupplysningen.se heter den. Ja, Carl von Essen, generalsekreterare i... Så här ser den ut, självmordsupplysningen.se.